du att Malin pratade lite mer om vad ni kommer sakna mest och sånt här. Vad minns ni? Ja, det är fortfarande mitt starkaste minne. Det är när de säger välkommen. Välkommen till Fame Factory, Maja Gullstrand. När jag fick gå över scenen så... I slow motion kändes det bara... Alltså det var verkligen helt fantastiskt. Ja, men det kommer jag aldrig glömma hur våra Melodifestival-låt kom till överhuvudtaget. Ja, alltså, det var ju så roligt så fysiken här. Bert hade slängt åt mig en skiva. Den låten ska du göra, den är bra. Den är bra. Han ville ju att jag ska rappa. Och det är ju verkligen inte jag. Han ville göra mig till en ny Markoolio, fast i kvinnlig tappning. Jag tog min kåta fru och ren och stack. Det skulle bara vara så dumma saker. Och så spelade jag upp det här för Becky och sa, men jag kan inte göra. Han bara, nej för satan, det kan du inte. Så han micklade in det på sitt rum och bara, ding. Och så blev det det där spektaklet på 3,5 timme. Men det var jätteroligt. Ja, det var trevligt. Var det 3,5 timmar tog för att skriva hela? Bra gjort. Johan, kan inte du berätta om ditt minne? Mitt minne? Mitt bästa minne? Det är verkligen så. Det finns jäkla många. Nu ska jag säga. Ja, det var precis... Ah, du vet! När du minne hästen! Så precis som dig. Det var oj. Det var precis som Johan Östberg. Var är Johan Östberg? Ja, men hans häst har gått iväg när han har honom. Jag tycker rimmen i han var riktigt trög. Tycker du det? Jag tycker det passar ägare. Eller vi det försöker ju välja hästar efter. Det var så roligt för att man såg hur... För din häst lärde sig inte tölpa från dig senare. Och det gick... Ja, Tölta. Ja. Och så såg man hästen. Den gick inte som den skulle. Och så ser man Majas häck som bara boop, boop. Alla andra, alltså inte så att jag kollar in, men man kollar en lite. Alla andra får helt stilla. Han lånar alltid in sig så här i bunt. Och så vet riktigt hur det ska gå. Fy fan, sin jord. Det måste jag bara säga en sak. Jag säger bara dragshow i Göteborg. Alltså för hitskott. Suda, råter. Jag blir så ont i min mage. Jag har skrattat. Jag är inte. Titta vad fan som händer här, står en massa håriga karar och provar ben och... Självklart vill man inte gå in nu. Men vad ska de tänka liksom? Vad roligt. Ja.